Ja, då kommer lite fortsättning på anslutningsflygen från Stockholm. Los Angeles går som sagt från gate F58, Fredrik 58, samma terminal som vi landar på. Köpenhamn går från terminal 5, gate 6A. Och Chicago, ni har ju ganska gott om tid, men den går från terminal 5, gate F62. Och ja, med senare anslutningar, då behöver jag att ni kollar skärmarna inne i terminalen. Ladies and gentlemen, some info for those of you with connecting flights out of Stockholm. If you're going to Los Angeles at 9:50, your flight departs from gate F58, Frederick 58, and it's the same terminal we're arriving at. If you're going to Copenhagen at 9:55, your flight leaves from gate 6A, also terminal 5. And Chicago, terminal 5, gate F62. For those of you with later connections, please check the monitors inside the terminal.